Same thing about Mamba. So we're heading to Mamba. There's a coach from Arma. Oh, I'm bored. Take your name. Coach from Arma. Varan. Philip. Arma Taekwondo. David. Arma Taekwondo. Jag börjar filma redan. Du behöver inte filma hela skiten. Kom igen nu, Shakir! Wow! Jag var inte beredd på det. Käften nu, man! Kiss me, Alec. Nej, han är en fot inne. Nej. Jag var ute med båda. Okej. Okay. Okej. Okay. Jag tittade faktiskt inte. Kom igen, Shakib! Kom igen! Kom igen, Shakib! Kom igen! Det är bra! Ta den där, Omar. Spring inte av mattan nu! Hey, han sprang av mattan. Han ska... Du ska ge ut. Ja. Egentligen, bara, och om de inte kommer på vad det heter. Ska de bara... Tänk om de är dåliga på koreanska, ska de inte veta vad de pitchar. Det är ju bättre uttryck i spotten. Bra, Shakir! Bra, Shakir! Jag har ingen röst på. Jag har val. Han fick ingen. De skulle stryka en poäng av en anledning. Jag vet inte varför. Nej! Kom igen, Shakib! Bra! Bra som fan! Båda var nej. Han fick poäng så fick han så på hela det. Kom igen, Shakib! Kom igen, Shakib! Jag glömmer hela tiden bort och enda skärm vill. Ja.